Detta är expansionspaketet till spelet. Så jag kommer att hålla tyst nu. Castle is with the Templar Admiral on the lead ship, Captain. Once he gives the orders, it will be lost. The parcel itself is less interesting than its intended recipient. Let's eliminate this errand boy, Admiral, and unmask the true Templar threat. When I became an assassin, I swore to leave piracy behind. But the old methods have served the Creed more than once. Everything is permitted after all, Captain. Aye. And often it is necessary. Fire! Good job, Captain. Ready to bust, Captain! They're too strong for us. Mortars incoming. We can't take on. Fire! Fire! Ready to fire. Fire! Incoming fire! Fire! Crowd on every inch of sail. No, Miss Gatlin. Break us gun through from there. They're firing a volley! Fire! Det är så man gör. Get the mainsails into the wind! Let's catch the wind! Hold down! Hold down!
Det är den jävla kistan. Där va? Hittar inte den jävla kistan. Där är den. Men simma dit. Lid. Jag vet. Redan, jag ser. Kom igen, du klarar det. Håll andan, håll andan. Bastien Joseph, Port-au-Prince. What business do Templars have there? Captain! More French vessels at our tail! Too many! We'll retreat through the storm! We will be smashed ashore! A worse fate awaits if we let this land in Templar hands! Aye, Captain! Every last scrap of dock on the wind! Captain, there's no hope! They're too strong for us! Fire! Rescue yourselves! I must stay with the ship! No, I will stay with you! Closing in! They're closing in!
Kom igen nu! Nu! Templar can wait. This woman must not suffer. Let's kill him. Arrête de courir, salope, ou je te tronche les deux oreilles. No! One more time. One more time. Templar can wait. So let's kill him. Must not suffer. Arrête de courir, salope, ou je te tronche les deux oreilles. He's dead. Désolé. I have nothing to offer but thanks. Nothing else is needed.
As a boy, I fled the same fate. Why would you risk recapture? Men of principle know the bigger risk is to turn away. I'm looking for Bastien Joseph. Do you know her? Moi-même, pas qu'on elle. But any fine gentleman may lead you to her. Too late for this one. Find another in town. The thanks is now mine. Do you have a place of refuge? My family waits in the mountains. Demon, Gemon. Et Dieu soit avec vous. Yeah, so let's begin our mission. To take. Right, let's see. I think this man is a bad person. So let's put in here. Money, money. Madame. Oh. Oh, gud. Okej. Okay. Jag skulle inte döda han. Ah, det är värsta att man får göra om allting. Nu gör jag det här snabbt, så häng med nu. Nu går du undan. Lite våldsamt var det, men... Thank you, monsieur. No one deserves this. Men jag fick dem ju. Det var intressant. Stop to this by helping each other. We, as the
citizens of Port-au-Prince have the great honor of hosting a grand expedition from France over the next few days. The French vessels will be docking in our city tomorrow evening. Some citizens have been approached to ask if they can house some of the sailors. Prêche-toi de retourner à la plantation. I will give you something to cry about. Those of this good deed you have done. Make your ancestors proud. Aled! Vite! Aled! Au secours! Okay, don't hit that rock with me. Non so neanche era, cioè. Ma non vorrei neanche era. Fick de att döda varandra. Så det var ju ett steg närmare. Det var faktiskt en bra idé. Nu ska vi söva han. Nej, han dog. Han dog. Gött! Jag tror det är fritt fram. Vi chansar.
Okej, vad... Hitta en gentleman. Ja, just det. Det var mitt uppdrag där, ja. Men... De tittar hitåt. Skulle kunna gå runt allting. Har jag någon sövkniv på var? Den räcker inte dit. Räcker det dit då? Nepp. Men då gör vi så här. Titta ditåt. Så jag borde kunna göra så här. Men tittar inte på, mot mig liksom. Det är en chans här. Så att nu har jag... Röjt den sedan. Så frågan är vad den... Där har vi ju en röd plupp. Det är mord. Jag tror det buggas här lite för att jag dödade ju de här förut. Men det gör inget, jag kan döda dem igen. Yes.
devant toi. Ah, tu nous aimeras pas. Je t'en prie. Usch, det var nära. Äckligt nära. Jag missar den jäveln. Okej, let's see. Eller, låt oss se. Oops. Där är vi, okej. Låt oss döda de där jävlarna också. Det är två stycken där. Så har vi två stycken på sidan också. Låt oss ta väck dem med. De är rätt nedanför här. Vad ska jag göra nu? Jag har väl inga... Jo, men jag har rökbomber. Det var allt för det här avsnittet. Eller den här gången. Jag kanske lägger upp någon mer gång. Det får jag se. Men så här ser det spelet ut. Och det är... Ja. Det är kul. Så nu vet ni det. Så vi ses. Och glöm inte bort att prenumerera på sidan. Ha det så bra. Hej, ses.